han är död. En till är död. Vars nästa mission ligger då här? I... Ja, där borta. Ah, shit. Det här kan jag om. Skjuter mig från. Va? Jag kan ju inte ha kontakt så länge. Det där borde ha spelats in. Jag kör igång The Piggy Bank och så. Ja, det där borde spelats in det jag just gjorde. I got people on me. Ja, jag har folk på mig. Jag nitade 2 pers med närsidsvapnet efter jag hade tagit 2 till. Plus att nästa snubbe började skjuta på mig, jag kunde inte gap-closa. Sprang ifrån. Hoppade över kanten, sköt honom i huvudet genom hans egen, genom en truck. En till kille, 3 killar. Fan, jag körde på dem i bilen. En mindre, så varsågod. Men slå ner den där igen. En kille där. Slå ner den igen. En kille där uppe också här. Go over an extract. Han tar mig upp för det där taket då. Bra. Fick du pengar där uppe? Nej, inte där uppe. Du har ju plöjt också. Ja, kommer folk. Det är han eller? Nej. Shut the fuck up.
gå hämta vänta missionet än. Var är du eldtiden? Där. Hoppar du av? Ja. Okej. Okay. Behöver du skjuta ihjäl honom? Jag kan hoppa upp och hämta grejen också. Gå och hämta missionet, jag lootar honom. Till dig. Du är folk här. Jag har inte helt säkert. Det uppskattas. Kanske inte. Nej, det är det inte. Någonting sköt på dig, men det var ingen människa. Den där var helikopter. Jätteirriterande. Ja, jag tror den är i tornet här. Någonting sköt på mig, men... Den är i tornet. Ja, jag vet. Nej. Hoppa ner. Nej, men jag har folk här i närheten. Han ligger där. Jag kan liksom inte snipa helt fritt när jag har folk bakom ryggen på mig. En kille där uppe är det. Exakt. Här nere. Fuck. Hallå. Brandstationen också. Jag hoppar ner dit. Ja, då får ju de slås till döden eller något. Vad fan spånar jag nu då? Jag tar dit här. Hoppar in här. Har du fått dem båda två eller? Ja. Okej, nu behöver jag inte titta ditåt. Ja, det var det. Nej, det är game.